allihopa och välkomna till en ny video här på vår kanal. Nu är det tisdag och Ida och jag tänkte göra en liten vanlig helig stallvlogg. Jag kom precis till stallet, jag var i skolan. Ida Inga tog en sväng hem. Och sen så kommer hon nog, när som helst. Så Nelika vilar denna vecka för att hon har ju blivit behandlad. Så då är det bara promenad första veckan och sen ska vi börja skritta och ja, vi har ett litet schema. Men Ida ska nog rida ut, så ni får följa med henne med GoPro'n. Och ja, det blir en vanlig stallvlogg helt enkelt. Tänkte försöka göra lite mer detaljerat för ni vill det. Så jag byter om nu och sen tänkte jag börja mocka. Nej, jag har redan gjort det. Du får bara säga hej. Har du två morötter? För att försöka få in honom. Ut i skogen och bara... Bara lulla. Ja. Det blir väl bra. Ska jag inte göra någonting annat? Vart ska jag rida idag? Vad sa du? Vart ska du rida idag? Alltså jag ska ta det ganska lugnt. Men vilka rutor har du? Typ skyttebanan eller sånt. Golf kanske. Jag gillar den backen. Den brukar jag rida på. Den gillar hon. Hon är så taggad. Ja. Den är kul. Var ska du? Hur länge får du gå? Tills torsdag. Hur många? Jag får ju gå hur långt. Jag får gå upp till 40 minuter. Men grejen är, jag kan inte gå så långt med henne. För efter att jag gått ett varv med så börjar jag trava. Thank you.
djupt i. Bra. Inte hennes favorit. Hon går på lite såhär smärtstillande nu. I en 14 dagar kanske det var något sånt. Nej. Hon måste ju äta det. Jag har pluggat en halvtimme typ. Gjort typ 2 tal, men ja, bättre än inget. Gick det bra att rida? I början? Ja, så jag fyller på min tid. Okej, bra. Vad konst. Men ibland är det lite jobbigt när det blir det. Jag har pluggat en halvtimme. Det är alltså jag har hunnit typ 3 mattetal. Wow. Har du gjort 3 mattetal? Men våra mattetal är ganska jobbiga. Det är det dock jag också. Jag gör det samma. Nej. Ja. Verkligen. Och så bara när man väl får upp den så bara hejdå. Ja, verkligen. Nu har jag tagit in hästarna, men det fick ni inte se för det vill jag fokusera på när jag tar in andra hästar. Och är klar i stallet så jag ska dra hemåt. Jag har faktiskt pluggat en timme fick jag ihop. Så jag är ganska nöjd faktiskt. Och nu ska jag hem. Och det får ni inte se. Så ja, vi ses nästa gång. Hejdå!
everything changes.